Så där, då ska jag rita en liksidig triangel och rita samtliga symmetrilinjer i den. Jag har ritat in den här liksidiga triangeln. Det är en triangel som har vinkeln 60 grader här. och Sidorna är lika långa. Och så sen Första symmetrilinjen Den går genom spetsen här och delar den sidan på mitten. Nästa... Symmetrilinje går genom den spetsen och delar den sidan på mitten. och Den tredje symmetrilinjen då, den går genom den spetsen och delar den längden mitt i itu. Då har jag då symmetrilinjer. Och symmetrilinjer det är en linje så att triangeln på ena sidan av symmetrilinjen ser likadan ut som den del av triangeln som finns på andra sidan symmetrilinjen. Sådär.